och välkommen till en ny episod av Egg Wars. Idag blir det en solo, alltså jag själv, och vi kör solo-map då såklart. Ja. Och jag har den här hatten för att jag hittar alla ägg. Och om vi får 20 likes, 20 tummar upp, så då kör jag en video på hur man hittar dem. Och tack så sjukt mycket för 100 subs. Alltså, oh my god. Tack så mycket. Och jag vet att ni säkert tänker så här, jo men det är bara för att du följer massa på Instagram så följer du. Ja, men jag behöver faktiskt någon slags, alltså att de måste hitta mig. Jag kan inte bara liksom hoppas att någon random kanske, oj, PewDiePie hittar mig och subscriber till mig. Nej, sånt händer inte. Jag måste liksom advertise på något sätt för er. Gör så att andra får reda på att jag spelar. Och idag kör vi på golf. Jag körde en match precis, men då glömde jag rekorda min mix, så GG. Vi kör nu, vi tog healer, ja. Sökte kit healer. Jag önskar jag hade guld så kunde jag overpower, det var kul, testa det någon gång. Ja. Oj, han livar. Okej, 5, 4. Var det igen? Där igen. Wow. Funkar guldet direkt? Japp. Funkar dian direkt? Nej. Varför skulle den aldrig gjort? Aldrig på någon att den gör det. Här var lite overpowered. Okej, vi kör en rushing idag. Vi bara går över från ö till ö och dödar alla. För det är kul. Okej, vi går bort och tar det här bara för att jag känner för det. Okej, så vi vill åtminstone ha ett järnsvärd, tror jag. Det tar så lång tid. Usch, nej, vi tar inte järnsvärd. Vi tar bara lite block. Så oj, vi måste också ha lite en pickaxe såklart, så vi kan hugga sönder andras saker och döda andra. Så vi bara snabbt tar vårt ägg så vi kan börja rusha. Och så lurar vi och tror så att de tror att det är lite längre hit. Jag vet inte varför jag kör så här. De vet vad ägget är ändå. Så boom. Och så rushar vi. Du din lilla jävel. Nej. Jag vet att man inte ska göra så här, men fan. Nej, han får ta mitt ägg. Han får ta mitt ägg. Få. Respawn. Fan. Det är så bra för mig. Jag som skulle rusha. Varför jag? Varför alltid jag? Men. Slå honom. Men no. Nej, helvete. Han tror säkert jag är säkert noob som bara spammar, men det jag för mig att det funkar med handen. Han laggar. Slår vi honom. Ja, vi fick honom. Vi kanske överlever det här. Fort block. Nej, jag är så död. Fan. Varför var han tvungen att rusha mig? Jag kommer tillbaka till nytt game. Nu är vi tillbaka i Easter. Man är 8 players, så jag antar att det är ganska stort mellan dem. Men vi kommer ändå rusha. Den här, när matchen kör igång. Alltså det blir sån jäkla late game. Alltså det blir så jävla overpowered. Jag fick möta några till som teamare, men vi kör rushing ändå. Andra gamet gick skit när jag försökte rusha. Men vi rushar ändå för, du vet, overpowered GG. Woo.
Level 2 direkt. Nice. Vi måste åtminstone ha lite järn och sånt innan vi ens börjar ge oss ut, så vi måste ha blocks och du vet, bara någon pickaxe och svärd, I don't know. Something good. Need I. Eller ska jag köra mid och bara fixa det och sen gå hem och göra bli stark? Nej, det är tråkigt. Kommer förlora oss ett vad, det förlorar alltid, så ja. Så blir det nog. Okej, nu har jag saker. Först och främst, jag ska ha en yxa. Sen ska jag ha en pick. Sen resten tar vi blocks. Och så tar vi lite till bara. Lite blocks till. Så. Och så lite mat. Så. Okej, han kör in mid, så då tar vi... Oj, shit. Kunde jag inte bygga därför? Jag vet inte, sak samma. Okej, det kan hända att jag blir lite tyst ibland när jag fokuserar och fightas. Alltså, jag vet inte. Jag är lite konstig, jag har svårt att prata när jag är själv liksom. Så inte han har märkt mig, han har inte märkt mig. Ta hans ägg easy peasy liksom. Jag vet att man kan sätta denna på F-slotten, men jag gillar inte det. Jag gillar inte att ha den på F-slotten. Jag vill kunna hålla i det i högerhanden till vänster. Var är hans ägg? Här är hans ägg. Boom. Oh, egg has been destroyed, så det kommer nu. Jag behöver mat, jag vet inte varför jag tog apple, men jag kände för det. Okej, vi tar honom också. Skit i honom. Han får klara sig utan sitt ägg. Jag slår bort ägget är det viktigaste. Så nu ska vi rusha bredvid oss bara för att det är kul, och jag gillar att ha kul. Hehe. Jag vet inte vad han gör där borta, men han verkar ha kul, så vi låter honom göra det. Så tar vi till järn och fixar med block eller någonting, jag vet inte. Här, vi köper en kista. Bara för att kistor är... Fan, satt jag den fel. Usch, jag är så dålig. Så. Vi ska åtminstone ha lite armor, du vet. Alltså det är så billigt så det är ju... Borde egentligen kosta 5 det här. Det är billigt. Hoppas inte han kan skjuta ner mig på något sätt. Eller något någon kan. I don't wanna die, you know. I really don't wanna die. Jag tror han ser mig, men jag är osäker, så låt mig göra. Död. Tar vi hans ägg. Så, död. Vad är det här? Är det blå? Lever han i blå? Akira Neo. Ja. Inte har han fixat dia. Han satt igång sin dia, det här var ett awesome. Kan jag se det härifrån? Nej, broken. Fan. Det är så tråkigt. Ja, men då drar vi väl mid, men först behöver vi lite block. Du vet, bra saker att ha. Skit i vårt ägg ifall det blir söndertaget, jag bryr mig inte. Block är det jag behöver i mitt liv. Och så mat, klart. Mat är bra. Vi tog han, jag vet inte om jag pratar där, för jag är så sjukt ofixerad. Alltså det är insane.
Det ska inte kunna vara så. Ja, vi drar in till mid. Vi har lite block. Vi har lite armor. Vi klarar oss. Där är han blå. Okej, han kommer få döda honom. Då tar jag döda honom. Död. Borta. Honom tar vi. Wow! Wow! What? Vad hände precis? Okej, där dog jag. GG. Men jag lever fortfarande. GG. Kan man ta sönder den? Tror vi kan få blocket också. Kan vi få kistan? Ja. Det gjorde nog inget bra där under. Okej, vi rushar igen bara för att det är kul och jag gillar att ha kul. Har jag inte sagt det förut? Nej. Aldrig sagt. Vad är det för något? Kul? Okej. Vi tar det usual. Vi tar en yxa. Vi tar armor. Boom. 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 Så tar vi block. Går vi in och samlar till mat. Så vi måste ha lite mer block. Halva den tar vi också till det. Och så tar vi mat till resten. Boom. Behöver mer mat. To go over everything. En till guld så kan jag göra ett järnsvärd. Ja. Jag tar hellre järnsvärd. Hur mycket skadar det här? 9. Och järnsvärd. 6. Ja, vi tar båda. Nej, vad skulle jag gjort? Jag skulle tagit en pickaxe. Usch. Så då. Farlig. Så nu tar vi en kista och så placerar vi den lite bättre än förra gången, du vet. Så att man liksom kan sätta ut saker i den kanske. Till och med så farligt. 17 det borde räcka så. Nu drar vi. Jag vet inte varför jag tog en järnsvärd. Det är konstigt. Men jag borde klara mig liksom för att ja, jag vet riskerna. Säger vi. Jag har ingen aning. Jag snackar bara för att slå tiden just nu. Vi drar inte med. Vi tar några ägg. Easy peasy, du vet. Sån här vanlig stuff. Han röda då han? Nej. Ja, okay. Dark blue, var är det någonstans? Vi vill till dark blue för vi vill ta ut deras ägg. För han var där inne och tog hans ägg. Ska jag ta han medan han inte märker? Var är blå? Här uppe var det yes. Den tar vi gärna, tackar. Är det där blå? Men hur? Jag får damp! Alltså teamers! Stupid teamers. Dumma teamers. Fy, taskigt. Man ska inte teama på solo. Alltså det är därför det heter solo. Smart ass. Ja, de kommer säkert gå för mig men de bryr sig. Jag bryr mig, okej. Vi tar the usual stuff, you know. Boom. Boom. Är det där blå? Nej, det är grön. Hade han en grön? Okej, där kommer de, ja. Får vi ta sönder bron. Vänta, var inte hans ägg borta? Det var ju fan dark blue. Nej, skojar du?
Det där måste ju vara dark blue. Nej, skojar du med mig? Okej, jag måste ta dit honom på något sätt. Block, tack. Sluta snälla. What? Hur? Hur har en killen fått en båge? Så, där dog han. GG. Är detta verkligen... Har vi tagit ut hans ägg? Detta måste ju vara dark blue, eller hur? Nej, tydligen var det inte det. Okej. Behöver vi mat? Inte morötter, jag gillar inte morötter. Jo, IRL gör jag morötter, men inte i spelet. Okej, vi tog honom easy peasy. Jag är bäst, så GG. Okej, det där är svart. Oj, där var någon. Okej, här är en kille. Han tar vi bakifrån. Wow. Alltså jag hatar teamers, jag hatar det. Det är så jävla... man får damp på dem. Man får fucking damp, man får på riktigt damp. Okej, jag ska fixa ett järnsvärd då också. 16 behöver vi, va? Men slita. Bara låt bli. Måste ni verkligen fortfarande försöka? Är jag så jävla stort hot? Fan. Och så tappar jag mick. Varför gjorde jag ingenting av det? Varför? Nu kommer hon säkert. Block. Svärd. Jag hatar dig som kommer mot mig. Vad fan, alltså slita! Få damp på dig! Få damp! Fattar du? Fan! Okej, 2 failade matcher. GG, no fucking GG för teamers. Jag får damp. Ja. Detta var allt för den här episoden. Det blir ganska långt. Jag suger på solo. Obviously. Ja. Allt för mig. Hej då, kakor. Okej, så jag har några 5 kublet. Så vi börjar med första här. Innan vi avslutar nu så ska jag öppna här. Och det var Netherlands. Alltså jag har fått typ 10 000 sådana känns som. Det är väldigt enkelt att få tag i. Okej, grön kött. Alltså jag vet inte om jag har det, men grön är min favoritfärg. Men jag vill hellre ha orange för det är mer kakliknande. Här. Va? Okej. Kan vi testa någon gång imorgon typ. Sen har vi då Captain America. Yes, då kan jag vara med Isak Karlsson så kan vi köra tillsammans. Okej, vad var nu? Det var typ... Okej, Toxic Waste Trade. Jag tror jag fått den innan det typ kostar för att köpa den. Ja. 1500 penny points. Yay. Nej, vad fan tog han min plats? Jag vill öppna den. Nej, just det. Okej, jag hade inga kvar. Okej, det var allt för den här episoden. Jag hoppas ni gillade mina 2 fails. Så ses vi nästa och 20 likes så visar jag hur man hittar alla ägg. Och
Om det ekar den här videon, förlåt, men jag har ett väldigt tomt rum just nu. Hej då kakor! Adios!